Hej igen! Nu är vi tillbaka på gamla fina Djurgården, inte långt ifrån Alberget 4A. Långa gatan, jag säger Långa gatan. Är det någon gata som är en Djurgårdens IF-gata så är det den här. För när Djurgården grundades 1891 på kaféet som vi snackade om, Alberget 4A, då var de cirka 20 personer som var med då. Och flera av dem bodde på Långa gatan. Vi har här i nian både Emil Pettersen och sen hade vi Emil Holmberg som bodde i elvan. De var med och grundade. Och här är alltså, vi är inte långt från Gröna Lund, så att ni förstår var vi är någonstans. Och inte långt ifrån Bäckholmen och Bäckholmsbron som jag varit och besökt innan. Och här I början på 1900-talet, slutet på 1800-talet, så sjöd det här av liv, det här stället. Det var café, nöjesfältet låg nöjesfält här. Skansen, som jag sa, hade öppnat 1891. Och det här var alltså arbetare, om man ska säga, klassiska skeppsarbetare, om man ska säga, som jobbar på skeppsvarv. För det var varvsindustrin i Stockholm. Mycket av den låg här ute. Och det här området kommer från 1600-talet. Men just då så var de flesta jobbade på varvsindustrin. Det var svetsare, om det fanns då på den tiden, det är klart. Det kanske inte fanns. Men det var skeppsarbetare. Fyra av dem som var med och grundade Djurgården hade sköna titlar. De var springgossar. Djurgårdens IF bildades verkligen av någonting som i jubileumsboken kallas för Kåkstadens söner. Tyvärr var det inte så mycket tjejer som idrottade på den tiden, utan det var mest killar som gjorde det. Och överklassen, om man ska säga så, de höll inte på med idrott på det sättet som Djurgården gjorde och som idrottsklubbarna gjorde i slutet på 1800-talet när idrotten gjorde sitt intrång i Sverige, så att säga. Ingen aristokrat överklassförening var det direkt, utan mer en arbetarförening när vi grundades. Djurgårdens IF, världens bästa förening. Nu är det slut för ett tag.